Ja, välkommen till mig. Amen, älskling. Hallå allihopa, idag är en väldigt speciell dag. Det är söndag, fast fredag för oss, söndag för er. Det här är sjukt. Vi bor som sagt en stökig etta och det liksom håller liksom inte hela vägen. Så hon står inte på det här kontraktet, det är bara jag som står på lägenheten. Det vill säga hon kan söka lägenhet hur bäst fan hon vill. Och det är vad hon har gjort nu. Och vi har fått en ny lägenhet. Yay! Så vi flyttar i månadsskiftet. Och med det sagt så kommer vi ju faktiskt flytta då ju. Yay! Till en tvåa. Vi har asmycket att göra. Vi har skitmycket att göra. Vi ska, hur många veckor blir det kvar? Två, tre. Så vi har ungefär 2-3 veckor på oss att packa ner hela den här lägenheten. Inklusive källaren. Och städa. Och försöka lägga ut klipp. Det här kommer bli tufft. Så det kommer bli så här små avsnitt nu när vi flyttar helt enkelt. Så här är kontraktet. Och nu ska vi åka iväg och fixa det. Ja, och sen skriva av den här lägenheten. Så vi börjar med att säga hejdå till den här lägenheten. Den här söndagen, fram tills nästa söndag igen. Och sen nästa söndag igen tills vi flyttar. Så det här kommer bli så sjukt nice med en stor lägenhet och en dörr till sovrummet och allting. Och du kommer bli jättelycklig när du får en dörr till sovrummet. Så jag kan sitta och redigera, spela och du kan gå och lägga dig utan att störas utav, vänta, utav det här. Det ser vi skönt, slippa det. Ja. Så vi åker och fixar kontraktet då. Ja. Sådär ja, nu har vi skrivit på kontraktet. Wow! Och skrivit av kontraktet. Wow! Fett nice, så ja, grattis. Nu är du med en tvåa. Det ska bli så sjukt gott att ha en tvåa. Mm. Större ytor att gå på och inte känna att man går på varandras fötter när man ska gå någonstans. Nej, faktiskt. Flytta datastolen hit och dit. Mm. Varje gång du ska få bacon, flytta in stolen. Ja, annars måste man klättra över soffan liksom, det är inte helt så. Nej, det är inte praktiskt. Vi fick ett nummer till de som har hand om lägenheterna, eller bygger dem rätt sagt. Ska ringa han och så får vi se lägenheten någon gång nästa vecka kanske. Mm. Kommer bli riktigt häftigt. Och så ska vi ringa till Jesper nu och se ifall han vill göra någonting med oss. Ja, så vi får se om han har planer. Han har ju liksom suttit och nötat Destiny 2 nu i typ 24 timmar i rad. Det vill säga han har haft en paus på en timme kanske. Han älskar Destiny så han har liksom nötat det så sjukt mycket. Och jag känner att han behöver en paus. Så jag tycker vi hämtar upp den lilla snubben och så Lilla snubben. Och så får han hjälpa oss att packa. För vi har så sjukt mycket onödigt skit och vi måste kasta med. Så vi hämtar Jesper då. Sådär ja. Kolla vem vi har. Woohoo! Jesper är med. It's in the house. It's like in the car. Då är vi fullt gäng nu då. Ni som har kollat på de här videorna tidigare så vet ni ju exakt vad vi äter. Donken, pizza. Det är riktigt gott. Det här är vädret i Halmstad. Mycket vackert väder. Mycket vackert, det är så grått det bara kan bli. Men efter regn kommer solsken. Ja, vi alla tre är ganska hungriga nu. Mm. Så ska vi fixa lite mat kanske? Ja. Ja, ja, då skaffar vi mat! Woo! Här har vi dem! Ska du äta hela den? Ja. Detta är din då, Jesper. Så gott! Vad är min? Alltså det ser så gott ut. Så nu ska vi bokstavligt talat vräka i oss detta. Vi är riktigt jävla hungriga nu. Sen efter det så blir det väl att börja slänga skräp. Så let's eat. Sådär ja, nu är det dags för att slänga massa skräp helt enkelt. Maten har vi käkat och det var jättegott. Det var jättegott och vad gör du? Jag har fått några nya briller. Vi kommer till Evelina snabbt. Tack. Du får, okej. Så nu blir det att... Så nu börjar vi slänga skräp helt enkelt. Varsågod! Med Långemans hjälp. För han säger du? Ja, Långeman. Du är ju typ 2 meter. I'm big bone! Jaha. Så vi sätter igång med att packa lite och slänga skräp. Så vi får se hur mycket vi har kvar sen. All day and all night would stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, yeah. Never run off. We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you'd show me your heart. Let down our guards, think with our hearts, stare at the...
När man städar så hittar man ju alltid jätteroliga grejer. Och vi hittade en grej från en gammal challenge som var ett straff. Den här lilla grejen. The mouse trap. Så vi kör en stensäck på sig, men så sätter handen på den. Okej, okay, vi kör bara till. Stensäck på sig! Stensäck på sig! No! Du förlorade. Nu är det dags att ta ditt straff. Gjorde det ont? Tillbaka till packningen. Så där, vi har kommit en liten bit nu. Det står massa skit här. Ännu mer skit här. Fast det öppnar den. Ja, vi har kommit en bit. Amen, älskling. Vad gör? Nej, jag tog det sönder min lykta. Lykta heter det. Min lykta. Du tog sönder. Nej men Varför gör du så? Alltså vi ska slänga grejer. Du skulle ändå inte ens ha kvar den. Nej men nu vill jag ju ha kvar den. Så där, vi drog iväg en snabbis för att hämta bananlådor. Så nu ska vi börja packa ner allting som vi ska ha kvar i lådorna helt enkelt. Oh, you're touching my guitar. You're touching my baby. Ja, så vi sätter igång med vårt nedpackning. Åh, herregud alltså. Nu börjar de bli jävligt trötta här. Han är ju helt död. Och han har knappt hjälpt till, knappt. Nej, du har hjälpt till. Och hon halsar cola och energidricka och proppar sin kropp med energiaktiverande medel. Huvud, axlar, knä och tå, knä och tå. Ja. Evelina, ska du inte spela en trullut? Absolut. Kumbaya Maru. Kumbaya Maru. Så nu har vi lämnat Jesper hemma för att han vill inte hjälpa till längre. Betrayal. Det är inte kul att flytta för man måste packa ner allting man äger. Och vi har på nästintill halva dagen. Och vi har kommit två lådor in i flytten. Sen har vi lite skräp. Vi har ännu mer skräp där. Så vad vill du nu göra? Fortsätta. Ja, vad vill du fortsätta med? De lådorna där. De lådorna där. Då kör vi på de lådorna där. Ja. Så vi får någonting gjort idag. Men innan vi fortsätter. Ja. Det känns som att det är ett lägligt tillfälle att avsluta den här videon nu. Det här ska liksom vara stegvis hur långt vi kommer varje helg nu innan vi flyttar. Det kan vara kul att ni får hänga med på det också. Och så får vi se om vi kan göra det lite mer intressant också. För att man vill inte bara se när folk packar ner sina grejer. Just nu är det inte så jättemycket som händer. Nej, nu är det... Det blir roligare sen när vi bara flyttar in. Det kommer bli hur nice som helst alltså. Sen så får ni helt enkelt följa med på den här fina resan. När vi får uppleva vår första stora lägenhet. Ja, det kommer bli skitnice, jag lovar. Har ni inte prenumererat ännu och fortfarande sitter och tvekar? Ska jag trycka? Ska jag inte trycka? Ska jag trycka? Tryck bara. Du gör mig glad. Och antagligen så kommer du inte bli besviken heller. För att vi är ju asroliga. Ja, ja. Det är vi. Fett roliga. Mm. Det är nästan skrattretande. Klockan är lite över 10. Nu är det dags för oss att fortsätta lite smått. Ni får det skitbra tills nästa video kommer upp och så ses vi då. Peace out! We would never apart. Just do it. Way too much fun out in the sun. Hoping when it's gone.